Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Innan vi drar igång så tänkte jag bara be er om en jättetjänst. Och det är att trycka på tummen upp. Jag vet att det är tjatigt, jag vet att alla YouTubers tjatar om det. Men det är sjukt viktigt och det är både viktigt för er och för mig. Bara för att de som inte trycker tummen upp och visar att ni gillar det. Nu är nya algoritmen på YouTube att då får ni ingen notifikation. Det visas alltså inte för er, så att snälla, tryck gärna en tumme upp. Det skulle vara kul om vi nådde 200 tummar upp. Då skulle det vara rekordet också. Så ta en sekund, tumma upp och glöm inte prenumerera om det är så att ni faktiskt inte har gjort det heller. Så tackar jag så jättemycket. Njut av detta gameplayet. Det är sjukt mycket kills. Vi får 25 kills tillsammans. Jag, Jumbo och Cassidy. Så att bara lämna en tumme upp. Det skulle uppskattas jättemycket. Tack så mycket. Hej! Jag sitter jag revolver till dig. Jag vill ta den. Jo, ta den nu. Oh, tack så. Nej, jag har digen. Ja, den är bättre i alla fall. Döma. Ge mig din hebbele som jag bara hade. Alltså, det är folk här. Nej, det är inte folk här. Nej, jag hör det. Nej, inte längre. Kan du förespå det så får du inte det. Wow! Det var du som sköt, va? Det var som vanligt, du kollade, det var bara att du var mutad. Nej, nu tror jag att jag kollade, nu var jag nog bara koncentrerad. Det är folk med mig. Ja, vi misstrodde inte. Det kommer en bil! Ja, ja, dödar bilen! Dödar de. Ja, det är bilen som jag pratar om. Bilen de är viktig. De är vid mig, kan du säga. De vill jag köra runt lite. Okej, det är väldigt mycket folk här nu på väldigt liten yta. Ja, en är njockad. Och jag har ingen tjocka eller någonting heller. Tack, jag ser till. Va? Va? Paniken som uppstår när Jumbo inte har något vapen och det kommer folk. Ja, det är ju, känns ju lite jobbigt kanske. Men nu har vi en bil. Du sticker ingenstans utan mig. Låder inte ett medkit här någonstans? Nej, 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 nej. Där, en gång i veckan. Kommer inte till mig, får jag acceptera att han kommer till mig. Va? Det är stor. What? Vad gör han? Jag vet inte vad han gjorde. Titta, vad säger du? Tack så jättemycket för subben. Jag bara såg det till grött och gick tillbaka. Hoppas det löser sig, Lukas. Okej, Lukas. Du kommer aldrig hela vägen upp. Jo. Välkommen tillbaka, Rexx. Du får ju börja köra runt ring. Ja, men, vänta. Ja. Du kommer inte hela vägen nu. Åh, jävlar! Vad sa du? Vad sa du? Du kommer aldrig hela vägen nu. Okej! Okay, så nu jag flög, eller? What? Wow! Vad sa ni? Hur i hela helskotta kom du upp där, alltså? Ja, men jag tror att vi har tränat just. Oh my god! Det var ju det sjukaste, alltså. Det går ju mycket roligt med de där bilarna kuppisade om. Ja, men tydligen. What the hell? Det är värre att köra ner för berget med Cassidy, kan jag säga. Va? Säger du det? Oho. Alltså, jag kan ju inte sätta basketbollen. Hur kan det gå för högt? Jag siktade ner i backen. Ja, just det var därför vi skulle upp hit. Ja. Jag vill inte åka med dig neråt, Cassidy. Ja, det är lugnt. Jag släppar en egen väg här.
Nu ska jag flyga! Du flög ju i alla fall! Kollar du på hans liv eller? Nej. Du ska kolla på det! När du sa att du skulle flyga ner så slängde jag ett öga på det direkt. Jävla galen. Oh, nej, vad nära det. Nej, det var det byggmaterial du kastade till. Okej, nu kommer vi ta lite på damage. Va? Nej, inte. Inte. Och du bara sitter kvar som ingenting. Ja, det minns det, Leo. Det är några NV bort. Två stycken. Yep. Sniper Dream. Vad fan, nu kunde jag skjuta. Du, jag tog ditt skott på i bilen kan jag säga. De borta i, är borta vinna i här. Jag har lockat en person. Jag snor bilen. Aj, låt mig inte ta bilen. Jag sköt sönder bilen, det är lugnt. Nej! Jo. Så. Ska inte vi ha den, ska inte de ha den. Kickar den, han kickar han. Locka sig till. Yay! Bra, vängen, ja. Oh, mer folk. Ja, det är ett helt skåp till. En lockad. Jag gör ingenting, jag kollar. Kollar. De är döda. Nej, en till. Oh. Nej, döda. De är döda! Bakom. De är döda! Har vi mer folk? Ja, bakom. Vad är det som händer? Jag sa ju att det inte var någon person här nyss. Uppe på berget med. Kom en till! Vid mig. Vid dig? Ja, det är en precis. Och springer runt här. Northeast är det en med, eller två stycken uppe på berget. Kom och hjälp mig, jag är här. Jag är här. Han är knockad. Uppe på berget fortfarande. Ja. Har du inte svarat för tusan? Nej, vi hade någon som var lite nang. Jag skjuter också. Jag vet inte vad jag siktar på, men jag skjuter. Det är bra. No scope! Det är någon nedanför berget med. No scope! Nice, Cassidy. Han stod helt still och drack en chugg, tror jag. Det ligger med. Förlåt om jag tittar med i chatten just nu. Det är lugnt. Ja, du ska pusha. Är det någon som har lagt eller? Jag vill ha den här. Legendariska. Tänkte mer att jag kunde skjuta dem med min grenade launcher faktiskt. Den här gången. Ja, jag har också en sån racka. Han är död. Han var fan själv. Ja, okay. Vilken snipe! Vilken snipe, boys! Sicken faktiskt. Du säger fel. Och så kommer dammsugaren Cassidy till det här, alltså. Den där jag vill ha är den där. Ja. Vi har ett medkit där borta. Där. Vi hade vår bil som de förstörde. Mm. Det var Cassidys fel. Han har hoppat alldeles för mycket med det. Här kastar till två stycken. Ja, men okej, okay, jag ska ha cirkeln. Knockar han. Ja, då sticker vi bara med en sån här. Men sätt ut den då. Sätt ut den då. Ja, men jag blir ju lite arg när den inte gör det. Jag är så långt ifrån. Jag tror de är döda snart. Kastar till där nere och plöjer. Ja, då brukar folk det. De hade blå år och lite material. Nej. Jo, det var hade de. Det ligger en skaga om någon vill ha en AR. Är det mer folk? Hans polare, eller deras polare, kommer här bara stå och tittade på mig. Jag sköt inte ens. Öpp, skott ifrån fejten. Se folk. Oh, vad nära det var! Var det? Det är flera stycken här. Ja.
Har du folk uppe i stark, Cassidy? Ja, jag är död nu, men har jag. Jag knockade en i alla fall. Det, var... det blir så när man inte säger något, alltså. Jag skulle bara ta en trickshot. En kvar, Jumbo. En kvar. Två kvar. Akta över oss också. En knockad. Nej, så är den andra. I huset. Där borta. Är han inne eller bakom? Bakom, tror jag. Fin. Över mig. Har sköld. Inte ja. Längre. Cassidy! Det var de där tre som jag knockade. Eller en var det jag. Vet du vad vi har, Cassidy? En bin. Har du raketer eller? Ja, du, nu får du visa. Nej, ta den där. Ta den. Ja, nu får du vänta. Visa att du kan åka upp på berget. Det kan jag inte, alltså. Det har du raketer så här? Nej, jag har ingen. Folk äger oss. Jag kommer, man. No scope. Han det faller. Det är som jag knockade. Men byt vapenspel, snälla. En knocka. En knocka till. En kvar. Kommer bakifrån den. Någonstans. Ja, jag ser han på baksidan. Jag ser han. Boom, diggity! 12 kills, 20 kills, 25 kills ihop! Vilket game, boys!